Det är med stor stolthet jag kan presentera det bästa kända exemplaret av Karl IX 16 mark från 1608. Myntet avbildar då den krönte kungen på åtsidan. Upp till så har vi då ordet Jehova utskrivet på hebreiska. Och vi ser ju här hur fantastiskt skicket det är. Mynten är ju alla slagna på lite oregelbunden plans då, va? Så att det får man ta. Frånsidan, stora svenska riksvapnet, krönt, årtalet i fälten. Myntet är alltså känt i 4 exemplar och har då 3 R som raritetsbeteckning, RRR. Vi har i ögonblicket kännedom om 4 exemplar. Det här som är det särklass bästa, cirka 01, och vi ser ju vilken skärpa det är i detaljerna och vilken fin glans det är i fälten. Myntet är ju, kan man säga, tekniskt oslitet men något hanterat då. Det här utbjudna exemplaret som härstammar då från Ahlströms myntauktion 2003, såldes tidigare även på samma auktionsfirma 2002, och den första försäljningen stammar då från 1992. Det andra exemplaret vi har kännedom om är Julius Haganders exemplar som såldes på myntauktioner i Sverige 2018. Det exemplaret var klassen sämre, 1 plus med reper och böjveck, såldes då för 155 000 kronor inklusive köpa provision. Det tredje exemplaret jag känner, de såldes på Ulf Norlins myntauktioner 2010, och även detta var klassen sämre, 1 plus med flera kraftiga böjveck då, och ingick i den stora samlingen från Eriksbergs slott, Greve Bonde. Det fjärde exemplaret vi känner till ingick i Carl-Erik Schmidts samling som såldes nere i Schweiz på Schweizerische Bankfrei 1989. Även detta exemplar var cirka 1 plus och såldes då för 9500 schweizerfranc exklusive köparprovision. Du som söker högkvalitativa numismatiska objekt, titta gärna in på min hemsida delsano.se, och vill du lära dig mer om svenska guldmynt så rekommenderar jag att du köper ett exemplar av Sveriges guldmynt som är nyligen utkommen, och den innehåller allt du behöver veta om guldmynt. Den har då katalogiserat alla kända utgivna svenska guldmynt i Sverige i dess besittningar, Hessen, Kassel och även ett stort urval guldmedaljer. Som sagt var, jag hoppas att du har nöje och du har lärt dig lite grann. Är du mer intresserad, köp guldmyntkatalogen eller gå in på min hemsida. Tack ska du ha. Hej!